Andra dansar hellre vals. Vissa är bra på att trösta. Andra kan få folk att lyssna. Vissa är bra. Hej! Vem är bäst i ett fotbollslag? Är det den som kan dribbla med bollen? Så här. Eller jonglera heter det. Är det den som kan springa snabbt med bollen så här, dribbla? Är det den som kan skjuta hårt? Eller är det den som är jättesnabb kanske? Eller är det kanske den som kan uppmuntra alla i laget? Som kan säga, det där var bra gjort. Vilket fint skott. Vad bra du är på att dribbla. Så att alla i laget gör sitt bästa. Kanske det är den som är viktigast i ett lag. Alla de här är viktiga i ett fotbollslag. Men i Bibeln står det att vi som är Jesu lärjungar, vi som vill tro på Jesus och följa honom, vi är Kristi kropp tillsammans. Va? Men Jesus Kristus, han får ju upp till himlen, va? Ja, just det. Jesus får upp till himlen. Och så sa han åt sina lärjungar, åt dig och mig, att här på jorden så ska ni berätta om Jesus. Och så ska vi göra samma sak som Jesus gjorde. Så vi ska vara här lite grann istället för Jesus. Vi ska vara Kristi kropp. Vi ska göra det som Jesus skulle ha gjort här. Här kommer en liten sketch. Wow, vilken snygg osynlig vägg. Det måste man pröva titta. Hej! Hejsan! Vad gör du? Jag sitter på den här snygga osynliga bäcken alltså. Där kommer vi! Helt underbar! Mjuk och skön! Nej men hej, vad gör ni? Vi sitter på den osynliga bänken! Wow! Får jag komma med? Ja, jag kommer bara! Mjuk och skön! Flytta på er lite! Ja. Men hej, vad gör ni? Hej, vi sitter på osynliga bänken. Jaha, får jag komma? Ja, det är en plats här. Men flytt på, den är inte så stor som den ser ut. Men hej! Hej! Vad gör ni? Vi sitter på den osynliga bänken. Ja, får jag komma med? Ja, jättegärna. Åh, vad skön. Den är inte så stor. Inte för mycket, annars faller vi av här i änden. Nej men hej! Hej! Vad gör ni? Vi sitter på den osynliga bänken. Får jag komma med? Ja, ska bara. Jag måste nog pröva den. Pröva det här sitt plats. Men visst är det skönt? Ja, faktiskt. Jag kom lite närmare. Den är inte så stor. Hej! Hej! Vad gör ni? Vi sitter på den osynliga bänken. Får jag vara med? Ja, kom bara. Det är jätteskönt. Visst? Ja, och den är fin också. Ja, alltså. Bästa bänken jag någonsin sett. Ja, vad gör ni? Vi sitter på osynliga bänken. Jaha, men den flyttade vi ju igår dit bort. Precis som i den osynliga stolen, osynliga bänken. Alla fick plats, va? Så är det också Kristi kropp. Att alla får plats. Alla som vill vara Jesu lärjunge, som vill höra till Kristi kropp, får plats. Du får plats, jag får plats och tillsammans kan vi göra stora saker. Och i Bibeln står det om olika saker i Kristi kropp. Om olika kroppsdelar. Att det finns någon som är som en hand. Det finns någon som är som en fot. Det finns någon som är som ett huvud. Man kan ju tänka sig så att handen, vad är handen bra på? Den kan vara bra på att hälsa. Hallå, hallå.
Den kan vara bra på att ta i olika saker, visst? Foten, den är ju bra att ha när man ska gå och komma någonstans, eller hur? Och huvudet, den är ju jättebra när man ska tänka. Men om kroppen inte har något huvud, då skulle det inte hända så mycket, eller hur? Eller om kroppen skulle utan händerna, då skulle det vara svårt att göra saker med kroppen. Så om en människa är som en hand, och en som är som huvud och en som är som en fot, så kan de samarbeta. Tillsammans blir de kroppen. Jag ska läsa lite. Så här skriver Paulus. Men nu är kroppsdelarna många. Men kroppen, det är ändå en. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver det inte. Inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Men tvärtom, de delar som verkar svagast är så mycket mer nödvändiga. Nu har jag haft 4 stycken barnbibelstudier. Och det jag vill att du ska veta efter det här, det är att Jesus söker efter dig. Han vill vara tillsammans med dig. Han vill vara din bästa kompis. 2. Även om vi träffar på stora problem, precis som David träffar på ett stort problem, så är Jesus med oss. Gud är med oss. Han kan hjälpa oss också genom de stora problemen. 3. Jesus älskar dig precis som du är. Du behöver inte ha vissa grejer eller kunna vissa saker. Han älskar dig, för du är hans barn och han har skapat dig jättefin. 4. Vi får vara del i Kristi kropp. Tillsammans får vi hjälpa varandra och göra det som Jesus hade tänkt att vi ska göra här på jorden. Och nu önskar jag dig en jättefin fortsättning på sommaren. Hej då! Inga människor är lika. Vi kan alla olika saker. Vissa är bra på att tänka. Andra kan allt om det. Skönt det är att veta. Vi behöver inte